Välkomna till Striptease sommarupplaga. Den 27 april sände vi här i Striptease ett reportage där jag och min kollega Thomas Bresky granskade utredningen av mordet på Olof Palme. Och i ett Norra Magasinets special samma kväll hade vi en utfrågning med spaningsledningen där vi undrade varför man inte utreder sådana tips som tyder på att mordet på Olof Palme var förberett och organiserat. De här programmen fick höga tittarsiffror och väckte starka reaktioner. Till den telefonsluss vi hade öppen samma kväll kom det in över 9000 samtal. Många av de som ringde var upprörda och förvånade över hur utredningen har skötts. Mordet på Olof Palme angår människor, det är tydligt. I kväll ska jag dels följa upp några av de vittnesuppgifter vi berättade om då. Och som vi ska se var en del av de besked vi fick från spaningsledningen felaktiga. Jag ska också diskutera Palmeutredningen med några inbjudna gäster. Men först ska vi möta en kvinna som gjorde en märklig iakttagelse natten då Olof Palme mördades. En liten PV, 500 eller 1953. Ja, det är det, 1953. Och medelst, ja, jag vill inte tala om hur jag bar mig åt, men jag flörtade i alla fall med en kille på Volvo. Så jag fick ritningarna till denna bil. Och sedan så lät jag göra den i Tyskland, så den är gjord för vår räkning. Vi har ett notställ i mini som går att vika ihop till ett litet paket, också en fransk. Vi har en symaskin som man kan sy på nästan. Hon är grossist i leksaksbranschen. Hon bor i ett högt beläget hus på Kungsholmen. Men vi träffar henne här i hennes kontor i centrala Stockholm. Klädselmasker och den sortens grejer. Och sen har vi då lite gammaldags plåtleksaker som är numera icke tyska. Och vi har speldosor, vi kan ju låta damen hälsa lite på oss här. Vi ser, det är farvälvalsen. Jag bor på fjärde våningen i ett hus. Och det tillfälle som jag nu ska berätta om, så var vinden ovanför oinredd. Den var tömd och var så kallad råvind och skulle byggas om till lägenheter och var alltså tom. Så ovanför oss var det tomt och där bodde ingen människa. Och vi hörde ingenting därifrån i vanliga fall. Men vid den här tiden så hörde vi kort före den natt då Palme mördades några gånger några egendomliga ljud som för oss lät som radiotelegrafi, alltså tip-tip-tip-tip-tip-tip, så ungefär, men ganska svagt. Men vi hade lagt märke till det därför att det var så förbluffande och vi sa, ska vi gå upp och titta? Jag hade möjlighet att få tag i nyckel till den där vinden. Ja, nej, vi gjorde inte det, men vi kom ju ihåg det där. Och så var det då den natten när Palme blev mördad och vi hörde det i radio. Och då hörde vi ovanför oss ett oerhört starkt sånt där tip-tap-tap-tip-tap-tap-tip-tip som lät som en sorts, ja, radiotelegrafi, morsering, maskinell. Det lät inte som om någon människa kunde sända så fort. Och det pågick, ja, väl ungefär en timme eller någonting sånt, ganska lång tid. Och vi undrade naturligtvis oerhört vad det där kunde vara för någonting. Ja, och då så skrev jag ett brev till Palmekommissionen. För de sa att man skulle tala om allt som man hade hört eller sett den här tiden. Och jag hörde inte mycket av dem. Men det ringde mig en herre från Televerket i Farsta. Och bad mig lämna en noggrann redogörelse. Och det gjorde jag. Och jag skrev ett brev. Och tyvärr kan jag inte hitta brevet. Vilket inte är så konstigt efter 8 år. Men det vi hörde var detta. Sen gick vi då upp på vinden och tittade och där såg vi ingenting märkvärdigt utom att det låg en räfsa som hade ett förlängningsskaft på sig. En räfsa, en vanlig räfsa? Ja, en vanlig metallräfsa. Och på den satt ett sånt där förlängningsskaft som målare har till roller. Det var det enda föremål vi kunde hitta. Den låg där uppe på vinden? Den låg uppe på vinden på tegelgolvet. Och den låg utanför det utrymme som fanns där som hade varit byggnadskontor under ombyggnaden. Och som så vitt vi visste var låst, men det var inte låst när vi var där uppe. Det var inte uppbrutet, men dörren till detta tidigare stängda utrymme stod öppen.
Vad kunde den där räfsarna... Ja, jag har ingen som helst aning. Men jag kan bara säga att det var ju möjligt om man kan göra det att sticka ut den genom taket. Därför att det, på grund av det här med ombyggnaden så fanns det en öppning i taket. Men det fanns här ett fönster i taket. Och här ungefär låg det här som jag kallar för byggnadskontoret. Mm. Ungefär där. Och vi bor där, där och där. Alltså, våningen under. Våningen under. Numera, så det hörde starkast då? Det hörde starkast i det rum som ligger rakt under här. Och där stod vi med öppen mun och lyssnade och sa, vad i all världens dag kan det här vara? Var det som någon slags snabbsändning? Ja, som en snabbsändning. Min Bosse som har jobbat med telefoni under när han var inkallad, han sa, jag tycker det låter som jag kunde höra en bokstav då och då. Men det, kunde, det var som morse alltså? Ja, ungefär. Det lät så. Det lät en kort, lång, men väldigt, väldigt fort. Mm. Som någon sorts maskinartad sändning. Efter mordnatten, hörde ni det vidare? Nej, vi hörde några svaga ljud, för nu var vi uppmärksamma på det där, va? Så att omkring, om jag säger att det var omkring den 15 februari eller något sånt, alltså ungefär 14 dagar senare. 15 mars alltså. Ja, jag menar, förlåt mig, 15 mars efteråt, så hörde vi, tyckte vi, några svaga ljud. Men det vågade vi aldrig säga att det hade någonting med det här att göra. Det kunde ju vara någonting annat. Det är svårt. Det kan vara en fågel eller någonting. Men att det kom något sånt här ljud uppifrån den här tomma vinden, det var helt klart för er? Det är absolut klart. Det fanns ingen som helst tvekan om det. Mm. Det var så att det genljöd även nere hos oss. Mm. Och det kunde inte komma underifrån, för där bodde en familj som jag känner och de var absolut inte sysselsatta med någonting sånt. Har du själv varit i kontakt med sånt här ljud tidigare? Så att du ja, i min tidiga ungdom har jag varit det, för då under kriget så jobbade jag med att lyssna på tyska telefonledningar genom Sverige och de sände ofta sån här automatsändningar och det lät precis som en sån. Så du bedömer det som att det var någon slags radiosändning? Ja, det var någon sorts sändning av något slag, men om det har med det här att göra, det kan jag inte alls ha någon aning om. Kanske var några ljuslingar som skulle smuggla eller vad vet jag, men att det var någonting inte normalt, det är jag fast övertygad om. Och jag kände igen ljudet som ett sånt där radiosändarljud eller teleprinterljud. Och högt, väldigt högt. Och just, säger du, intensivt den här natten? Just den natten. Är det inte så att ni kan ha blivit så uppbrakt av budet om nej, budet, nej, att ni inbillar er det här? Fick hörselhallucinationen är aldrig i livet. Aldrig, nej då. Det är helt oberoende av varandra, de händelserna. Du säger att definitivt från den här utrymda, tomma vinden... Hörde vi detta ljud och det är ingen tvekan om det. Det är absolut säkert. Var det bara en tillfällighet att det hördes ljud från en radiosändning uppifrån det obebodda vindsutrymmet på mordnatten? Och var det en tillfällighet som gjorde att den som flyttade in i en av de nyinredda lägenheterna där uppe drygt 2 år senare var den det var? För den första ägaren som flyttade in i lägenheten här till höger på hösten 88 var Ö. Vapenhandlaren. Den före detta polismannen. Ännu en tillfällighet kring Ö. Så här såg det ut i hans förra bostad på Söder när tullkriminalen gjorde husrannsakan där sommaren 1988. Ö, känd för sin högerextremism och sitt Palmehat. Vid tiden för mordet var han polis, skjutinstruktör, vapenexpert och expert på skottsäkra västar. Det var han som på morddagen mot läkares inrådan lämnade Södersjukhuset efter en blindtarmsoperation. Han hade inget alibi mordkvällen, fast både åklagare och polis utåt påstod att han hade det. Och det var här i hans förra lägenhet tullkriminalen hittade förutom stora mängder vapen och ammunition en kula av samma slag som dödade Olof Palme, en påse med kartor över Televerkets kabelnät och ett dussin foton där Ö gjorde Hitlerhälsning tillsammans med affärskamraten G. G, den före detta militären och vapensäljaren, som just vid mordet gjorde ett 7 veckors mellanspel som säkerhetschef på Televerket Radio Östra distriktet, där Storstockholms radiotrafik kontrollerades och övervakades. Ett högt skyddsklassat jobb
som ö sen tillfälligt övertog. Och det var ju G och ö som vid tiden för mordet tillsammans disponerade en liten lägenhet just i kvarteret där spåren efter Palmes mördare upphör. Och mitt emot bodde ju deras kamrat D, som parkerade om sin bil minuterna före mordet. Det var bakom hans bil den sista iakttagelsen av mördaren sen gjordes. Och det var D som med sina kollegor for från platsen just när skotten fallit, men som återvände och blev så när första polisbil på mordplatsen. Till raden av tillfälligheter kring ö och hans kamratkrets kan vi alltså nu lägga att han flyttade in på den där vinden varifrån det hördes ljud som från en radiosändning på mordnatten. Men den här högerextrema gruppen av poliser och militärer kring ö har aldrig intresserat palmutredarna. Inom spaningsledningen säger man att man är säker på att Olof Palmes mördare var en ensam man. Uppgifter som tyder på något annat har man lagt åt sidan. Det visar fallet Kenneth Nejlberg. I vår utfrågning av spaningsledningen i april gav Hans Ölvebro en förklaring till varför man lät Kenneth Nejlbergs uppgifter ligga outredda ett år. Vi ska nu syna den förklaringen. Kenneth Nejlberg med 21 fängelsedomar bakom sig. Han lämnade för över ett år sedan på band en berättelse till palmutredarna om hur han på hösten vintern 85 blev tillfrågad av en bekant i Göteborg om han för 1 miljon kronor ville likvidera en person som visade sig vara Olof Palme. Då svarade jag honom att ja, jag vill ha lite betänketid på det här. Va? Och det jag framförde då mina synpunkter på det här, att det var för stor risk med jag menar, det är ju dock en människa som ska plockas bort, va? Så, och det kan man inte, ja, man var ju förvånad för det. Och då svarade han fortfarande än en gång att jag behövde aldrig bekymra mig om några problem, ingenting, utan allting var ordnat runt omkring den här. Och det, då frågade jag, men hur kan de komma så nära? Ja, det är folk som jobbar in på den här personen. Nejlbergs bekant hette Milan. Han var exilcheck och arbetade som säpoagent och informatör åt rikskriminalen. Han dog i en trafikolycka i maj 1992. Kenneth Nejlberg har också arbetat som informatör åt rikskriminalen i flera år och för det fått över 700 000 kronor i arvode. Han har också hjälpt polisen att utreda rikskriminalens återköpsaffärer av stulen konst. För oss han var det ovärderlig för att få reda på Rikskrims återköpsaffärer. Så hur bedömer du hans trovärdighet? Ja, i de ärendena som vi har utrett så var han ju helt trovärdig. Och då blir jag ju väldigt nyfiken på det här och man frågar honom återigen kretsen kring det, vem som hade läckt upp och hela den här biten. Och jag fick ju den uppfattningen att det var, ja, han sa rent ut, det var två poliser som hade varit inblandade i det här. Och sen var det tre man troligtvis från utlandet. Eller han sa det var tre man. Ja, den 27 april 1993 då, så besökte vi Kenneth på ett advokatkontor i Mellansverige. Och då hade vi med oss bandspelare och så ställde vi fram den och så har han berättat om ett tips som berör hur Palme mördades, eller som berör Palmemordet. Och det tipset har vi spelat in på band, vi har skrivit ut det och sen någon gång i början av maj skulle jag tro 93 så har vi lämnat över det till Palmegruppen. Exakt hur det har lämnats över det vet jag inte, men jag vet att Palmegruppen har det. Och vad har hänt sedan dess? Ingenting som jag vet. Har de hört av sig till dig?
Nej, det har de inte. Hans Ulvebro, vad har ni gjort åt Kennets uppgifter? Ni fick dem i maj förra året. Ja, vi fick ett ultimatum först och främst från den här mannen att hans namn fick inte förekomma i utredningen på något sätt. Han skulle behandlas på ett speciellt sätt. Det gick inte att ta direktkontakter med honom. Det gick inte att vi var tvungna att gå via advokat. Vi fick inte kontrollera han som person gentemot de som kände honom. Och det har alltså gjort att det har inte varit så lätt att gå vidare eftersom hans uppgifter går ju inte att kontrollera. Vad var de villkor som Nöjberg ställde? Fanns inga villkor. Vilka förbehåll gjorde han? Fanns inga förbehåll. Vilka krav på palmutredarna hade han? Inga krav alls. Det var bara att han skulle vara anonym? Ja. Det här tipset pekar ju in mot Säpo eller Rikskriminalen. Palmutredningen sorterar under Rikskriminalen. Är det ett problem? Ja, inte som jag ser det. Du tycker att det vore lättare för dig att slippa utreda tips som pekar mot din egen organisation. Det kan man ju i så fall förstå. Ja, det är ju inte tillåtet att utreda misstankar om brott mot sig själv eller de som man jobbar ihop med. Ja, men jag talar om Rikskriminalen, att du skulle känna det svårt att börja förhöra eller höra eller kontrollera kollegor på din egen myndighet. Ja, men det var ju det som Kenneth förbjöd oss att göra. Ja, eftersom han sa att vi fick inte ta kontakt med dem han kände på Rikskriminalen till exempel. Men Hans Ölbro säger att man fick inte ta och kontrollera dina uppgifter mot folk på Rikskriminalen som kände dig till exempel. Ja, det är ju helt fel. Det är en stor lögn i så fall. Det är en helt öppen avdelning. Det är ju bara att gå in och ta reda på. Jag menar, en polis, jag kan ju inte säga vad en polis ska arbeta. Du ställde inga sådana villkor? Nej, helt fel. Tord Pettersson. Ställde Kenneth Nöjberg några villkor till palmutredaren? Han nämnde ju för oss då att han ville gärna att vi, en av oss två härifrån var med vid första tillfället, om jag kommer ihåg rätt. Men några andra villkor ställde han inte. Sa han att palmutredaren inte fick kolla upp honom på Rikskriminalen till exempel? Nej, det har jag inget minne av och det borde jag nog komma ihåg i så fall. Tycker du att han gjorde det svårt för palmutredarna att få kontakt med honom eller att kolla hans uppgifter? Nej, det tyckte jag inte. Det var ju via oss eller via advokat. Fortfarande 6 veckor efter tv-programmet har palmutredarna inte tagit kontakt med Kenneth Nöjberg. Han är inte svår att få tag i. Han sitter i fängelse efter ännu en misshandelsdom. Det är alltså nu över 1 år sedan du gav din berättelse till palmutredarna första gången. Tror jag. Och ännu har du inte haft någon kontakt med dem? Nej, det är mer än 1 år sedan. Vad drar du för slutsats av det? Ja, det finns väl bara 2 alternativ att ta. Endera är det väl att de inte är intresserade eller också är det väl känsligt och rörigt. Om palmutredarna nu kommer till dig, skulle du vara beredd att tillsammans med dem försöka gå vidare på de här uppgifterna? Ja. Kommer palmutredarna att ta kontakt med Kenneth Nöjberg och försöka komma vidare på hans uppgifter? Ja, vi får se. Om de inte gör det får vi se vilken förklaring de har till det. Nöjbergs berättelse pekar ju på att mordet på Olof Palme var väl förberett och organiserat. Men det tror ju inte palmutredarna att det var. Det var en mans verk, säger de. Det är kanske också därför som de inte har gått till botten med en annan vittnesiakttagelse vi har berättat om. Den där 2 kvinnor såg en finsktalande man med kommunikationsradio, walkie-talkie, på mordplatsen bara några minuter före mordet. Vid den här tiden, 1986, fanns det ännu inga juppinallar, mobiltelefoner, så någon sammanblandning med sådana kan det inte vara frågan om. Vi har forskat vidare också kring de här 2 kvinnornas berättelse. Och det visar sig att spaningsledningen vid vår utfrågning i april var mer okunniga än de borde ha varit. De här kryssen visar konkreta vittnesobservationer av män med walkie-talkie på mordkvällen. Samma man kan alltså vara sedd vid olika tillfällen och på olika platser.
Antalet män med walkie-talkie som iakttogs är alltså sannolikt mindre, kanske 3-4 stycken, det vet vi inte. Det är placeringarna som är intressanta, intill makarna Palmes gångväg. En av iakttagelserna gjordes av kvinnorna vi kallat Katja och Pirjo. Det är om deras iakttagelser vi nu kan berätta några nya intressanta omständigheter. De kom gående ner för Sveavägen några minuter före mordet. Vid mordplatsen stötte de på en finsktalande man som Katja kände igen. Hon frågade honom vad klockan var och hon upptäckte då att han höll en kommunikationsradio, en walkie-talkie i ena handen och något som blänkte i den andra. Mannen sa i radio på finska, mot Tunistetin, jag är igenkänd, och kvinnorna gick därifrån. En stund därefter hörde de skott bakom sig. Efter det här programmet har Katja sagt till oss att hon tycker den här filmade rekonstruktionen är väldigt lik hennes minnesbild av vad som hände och så som hon också har berättat det för palmutredarna, men att en detalj blev fel. Mannen vid Dekorima höll walkie-talkien i andra handen, alltså i höger hand. Och det blänkande föremålet som Katja uppfattade som eventuellt ett vapen i den vänstra. Det skulle kunna tyda på att mannen var vänsterhänt. Katja kände igen mannen från det gym där hon tidigare tränat i Upplands Väsby. Han hade kommit in vid några tillfällen, pratat på finska med några kroppsbyggare på gymmet och sen gett sig av utan att själv träna. Katja vet inte vad han heter, men hon har beskrivit honom så gott hon kan för palmutredarna. Palmutredarna säger att de har talat med många personer kring gymmet utan att kunna identifiera mannen. Dock har man missat en. Har ni talat med de personer kring gymmet som kan tänkas ha någonting att berätta, anser ni? Ja, det anser vi. Vet ni att det finns en polis som hade anknytning till det här gymmet? Ja, i vilket avseende menar du då? Ja, anknytning till gymmet. Han tränade där ibland. Anders Lind, du skakar på huvudet. Du känner till det, eller? Ja, nej, just nu säger de ingenting. Nej, men... nej, inte mig heller. Om en polis skulle väl vara lämpligt att prata med. Han har ju ögonen öppna och kan ha iakttagit saker. Mm. Men vi, det är men en vi... polis som dessutom är finsktalande. Ja. Dessutom så tränade han alltså och sysslar med narkotikaspaning. Mm. Men då kanske du kan tala om vem det är då. För att den, jag menar, vi kan ju, när vi pratar med de som jobbar på gymmet så är det ju uppgifterna som vi får av dem som vi kan jobba vidare. Men redan för ett år sedan, den 18 juni 1993, fick palmutredarna veta av den här mannen att det fanns en finsktalande polis som då och då besökte gymmet vid den aktuella tiden. Ja, han har varit kallad till rikskriminalen då, på förhör gällande gymmet ute på Sälsby. Och väldigt trevlig kommissarie som satt och pratade ditt och datt och sen så gick han in mer på detalj. Och talade om att han har förhört massor med personer ute som jag känner till i stort sett samtliga i namn. Och anledningen till att han ville prata med mig så som jag tror att jag är född och uppvuxen ute på en svensk spelare. Borde känna till istället och framförallt att jag inte har tränat där. Men har varit där som besökare i flertal tillfällen. Men och eftersom han pratar om så pass mycket personer som har gått där så kom vi in på till slut. Jag nämnde ju själv den här polismannen. Vad var det för polis? Polis som jobbar ute med och på spaning. Och känd, välkänd i Upplands Väsby bland befolkningen. Han bodde ju där själv. Och alla visste vem han var, vad han jobbade med. Och han tränade ju där regelbundet. Och kände ju större delen av de här personerna som den här polismannen i förhöret frågade mig. Gav du namnet på polisen till? Jag gav namnet på förnamnet för att efternamnet har jag inte i huvudet. Så. Och du sa att den här polisen hade anknytning till gymmet? Ja, visst. Och polismannen nämnde ju själv att de här andra personerna också visste om det. Det var ju helt klart. Vad kan du se för anledning till att de inte skulle tagit kontakt med den här polisen? Finns det några oegentligheter kring honom som du känner till? Ja, jag känner ju till oegentligheter om honom sedan innan. Jag ser honom som kriminell. Han har bollat steroider, en av de rent kriminella bitarna som han har hållit på med. Han har ju själv använt och jag tror att han använder den idag. Jag har ju sett honom, hur han ser ut idag. Han är lite för stor.
Hur vet du att han använder eller har använt anabola steroider? Jag har ju sett just anabola steroider, så har jag ju sett det rent själv, överlämnande, byte utav varor då. Till polismannen? Ja, glaskapslar. Till den här polismannen? Ja, till en polis. Det har jag sett på gymmet vid två tillfällen, själv personligen. Alltså. Och han har ju alltså umgåtts och pratat med en känd narkotikalangare ute som inte är vad säger, vanlig gatuknarkare utan i den högre skolan. Vilken relation hade polisen till honom? Polismannen till honom? De hade väldigt bra, lite för bra relation för att vara brottsling och polis. Alldeles för bra. Och de var ju finstalande bägge två. Och jag har ju varit med vid flera tillfällen. Men där har de pratat finska sinsemellan. Om palmutredarna ville från dig få tips om andra personer som skulle kunna styrka dina uppgifter om den här polismannen, skulle du kunna ge det då? Det skulle jag kunna göra. Är det folk inom polisen som du skulle kunna tipsa om? Ja, det är det. Som skulle backa upp dina påståenden? Ja, om de backar upp det eller inte, det vet jag inte. Men jag har ju namn på poliser som jag själv har pratat med, som har information och vet, känner till det mycket väl dessutom. När du nu hördes av palmutredarna för ett år sedan, spelade de in på band förhöret du hade? Det spelas in på band, men det spelas inte på band hela tiden vi satt och pratade, utan det var lite av och på. Så, men jag fick godkänna bandspelningen då efteråt. Det som var inspelat. Och det som var inspelat var ju korrekt. Så det godkänner jag. Men allt som vi har sagt sinsemellan finns ju då inte på bandet, det gör det ju inte. Men det tänkte jag på då. Den här uppgiften om polismannen, finns det på bandet? Det vet jag faktiskt inte. Det kommer jag inte ihåg. För att det var inte jag som skötte bandspelaren, så att det... Flera andra personer med anknytning till det här gymmet har berättat samma sak för oss. De har också sagt till palmutredarna för ett år sedan att det fanns en finsktalande polisman vid den aktuella tiden kring gymmet. Ändå sa sig spaningsledningen vid vår utfrågning inte känna till honom. Välkomna säger jag till mina gäster, P.O. Enquist, författare, Yrsa Stenius, journalist. Ni har båda iakttagit den här mordutredningen under de här 8 åren som intresserade åskådare och också skrivit om den. Hur reagerar ni på de här uppgifterna om vittnesuppgifter som försvinner och trådar som inte följs upp och så vidare? Vad säger P.O. Enquist? Ja, det ser ganska konstigt ut. Jag tycker att polisen när det gäller till exempel det fall som vi drog upp för 8 veckor sedan, att man borde i eget intresse kolla det mycket snabbt och mycket noga. Att man inte har gjort det. Det finns ju en väldig, vad ska vi säga, misstro bland människor ute i Sverige idag. Som säger att det här är någonting som man smugglar undan och så vidare. Jag tror att de flesta människor skulle acceptera att vi inte hittar Palmes mördare. Men känslan av att de håller på att lura oss, som är mycket vanlig, den är förfärlig, särskilt om man nu lägger ner mordutredningen. Jag tycker att det vore så enkelt att kolla alla de här uppgifterna. Visserligen finns det 10 000 eller 100 000 uppgifter sammanlagt, men vissa är ändå väldigt centrala och bör undersökas. Problemet är ju, om man har bestämt sig för att det är en knäppskalle och söker efter en ensam mördare, då måste man, och det är möjligt att det är det, då måste man ju väga det mot den totala bilden, den indiciebilden, och säga, var pekar den huvudsakliga indiciemattan mot? Och den tycker jag pekar på att det är flera personer som står bakom. Yrsa Stenius, jag vet att du har åtminstone tidigare lutat åt den ensamma gärningsmannateorin. Ser du på det annorlunda än P.O. gör? Jag kan väl hålla med om att så här, när man får de här alla era så att säga indicia framställda för sig, så undrar man varför har de inte kollat det, och att det skulle lägga deras eget intresse. Jag tror kanske att jag har en lite annorlunda utgångspunkt på det sättet, att jag ställer mig frågan, varför skulle polisen låsa sig vid att det måste vara en ensam mördare, eller låsa sig vid en enda lösning till priset av att de inte får fast mördaren?
skulle polisen faktiskt tycka att det är mer värt att skydda sin egen kår då, om det är där skon klämmer, än att sätta dit en i sin egen kår? Jag menar för Hans Ölvebro som är en mycket professionell kriminalkommissarie. Alltså själva utgångspunkten att man så att säga skulle frånhända sig möjligheterna att lösa mordet för att få rätt i vissa hypoteser som man föredrar framför andra, det tror jag inte riktigt på. Jag tror att de har större yrkesambition än så. Och då blir liksom det dilemma jag står inför naturligtvis. Men varför gör de då så här? Till exempel, det här ser ju graverande ut. Och då blir naturligtvis min slutsats den att det i en sån här enormt material med denna liksom enorma operation så tror jag man kan plocka fram oerhört mycket sånt som naturligtvis när man plockar fram det verkar väldigt underligt. Men med att de trots allt har så att säga, det är en systematik de följer som gör att vissa saker faller utanför. Men P.O. Enquist, tror du inte att polisen gör så gott de kan i det? Jag är övertygad om att Ölvebro skulle köra över sin döda mormor om hon nu levde för att få fram rätt mördare. Det är jag helt säker på. Men problemet är ju att vissa undersökningsuppgifter är svårare än andra. Polisen besitter mycket stor kompetens i att söka efter ensamma galningar med kriminellt förflutet någonstans bosatta inom Stockholmsområdet, gärna alkoholiserade och lika galna i skallen och så vidare. De kan till och med ha register på dem. Det finns många som kan skvalla. Det vill säga, det är ett relativt lätt område där man har stor kompetens. Men inom andra områden som faktiskt av indicierna att döma är lite grann troligare av typ internationella konspirationer, Iran-Irak, medlarfallet, Sydafrika, polisspår och så vidare och så vidare. Då är det mycket svårare att komma åt. Då är det fel folk som utreder för den typen av grejer. Då är det fel folk som utreder därför att där har de faktiskt ingen kompetens. Det är oändligt mycket svårare och annars är det oändligt mycket troligare också. Men var finns då den kompetensen? Detta är ändå Riksmordkommissionens folk. Ja, det här är faktiskt så att det här är en politiska beslut. Notera att när det gäller till exempel Iran-Irak medlaruppgiften, det överfördes efter 3 dagar efter mordet till UD som skulle utreda det. De har inte satt knäpp om frågan. Det är ändå ett stort fält. Enkla sanningen är väl att det skulle vara oerhört pinsamt om det vore en internationell konspiration där något enstaka land står bakom. Vad skulle vi göra då? Yrsa Stenius, du som ser Ölvebro som mycket professionell, menar du att han har också kompetensen att lösa mordet även om det är en sån här komplicerad förklaring, en konspiration, internationella kopplingar? Det vågar jag inte uttala mig om, men jag skulle ändå vilja påminna om att de 2 första åren som Palme-mordet utreddes så gick man längs spår som mer handlade om konspiration än ensam mördare. Och i och för sig kan man ju då säga att Hans Holmér kanske, dels kanske hade snöat in på det här kurdspåret så att det på det sättet blev begränsat och att spaningsorganisationen kanske då inte var professionellt upplagd. Men jag menar själva teorin om att det förelåg någon typ av konspiration, det var huvudhypotesen väldigt länge. Men är det inte så att det de 2 alternativ som har förekommit i den här utredningen, det är egentligen två stycken. Det ena är den utländska konspirationen, typ PKK. Det andra är den inhemska knäppskallen. Men det tredje alternativet, en inhemsk konspiration, den har väl aldrig... Oh ja, den diskuterades och var ju oerhört mycket föremål också för kommentarer. Alltså det första, man ju föreställde sig vid sidan av kurderna som ju då tyvärr kom snabbt in i bilden, så var ju att det var alltså den här inhemska hatmaffian som predika Palmehat på gator och torg, att det var den som hade iscensatt det. Men tycker du inte kontenterna av det vi har visat här bland annat idag, det är just att sådana tips utreds inte. Det är sådana som Kenneth Neilbergs tips. Det handlar just om en inhemsk konspiration. Men jag tror, det verkar så. Nu är ju frågan vad som är utrett och vad som inte är utrett av alla de tips som eventuellt kan ha pekat i den riktningen. Där kan man liksom inte ha egentligen någon uppfattning varför just det här inte har utretts. Men hypotesen som jag då antar att finns mellan raderna hos dig är att det är för att man inte vill utreda den, för att man kanske då inte vill
avslöja en konspiration som går in i den egna, egna yrkeskåren. Här hamnar vi, tror jag, i livsattityder, vad man har för förtroende och icke förtroende. Jag tror inte det. Nej, det måste jag korrigera dig. Jag tror inte att, att man inte vill, utan kanske att det är väldigt svårt att utreda sådana saker. Men vi ska komma in på en annan sak. Det är den mått av önsketänkande som kan finnas här. Att det skulle vara en ensam galning, en knäppskalle, det är ju en lösning som är väldigt lindrig. Jag ska läsa lite ur en bok som Ulf Adelsohn skrev, det är hans memoarer från tiden som partiledare. Han berättar att han någon dag efter mordet blev uppringd av Ingvar Carlsson, som då hade efterträtt Palme och som var nybliven statsminister och partiordförande för Socialdemokraterna. Och Adelsohn skriver: Ingvar Carlsson sa också att när nu detta hade hänt hade det varit bättre om det varit en enstaka vettvilling. Men det verkar mycket väl planerat lång tid i förväg. Det är ett tecken på att det finns en grupp som inte drar sig för något för att skada det svenska samhället. Det är i så fall mycket allvarligt. Det här är väl möjligtvis ett tecken på ett önsketänkande som genast blommar upp i de högre maktskikten. Tycker ni inte det? Jo, och det blommar upp säkert hos oss alla. Man kan tänka sig i det fall att någon utländsk nation har planerat och genomfört det här politiska mordet med en stor organisation, med en enstaka människa som skjuter i slut, som kan vara en knäppskalle i för sig, men organisationen står bakom. Det skulle ju bli förfärligt komplicerat för Sverige. Vad skulle vi göra? Skulle vi gå till en internationell domstol? Det är alltså groteska förhållanden. Det är klart alla önskar en tydlig, ensam, gärna galen människa. Det är det alla. Men kan ni tänka er att man till och med går så långt att vissa lösningar får inte tas fram? Alltså exempelvis att det skulle skada landet, tron till rättsväsendet, om exempelvis säkerhetspoliser eller poliser är inblandade? Det tror jag inte. Inte när det gäller säkerhet, i varje fall när det gäller säkerhetspolis. Jag tror, alltså jag tycker precis som PO här, att det, och det tror jag de flesta kan hålla med om, att det Ingvar Carlsson säger till Ulf Adelsohn är ungefär vad alla tänkte. Mm. Och ganska självklart, liksom, och han tänker säkert högt. Däremot märker man ju på Adelsohns referat att de båda landar i att det är inte troligt att det är en knäppskalle, utan det är någon som vill skada det svenska samhället. Och jag tror att vi ska komma ihåg sinnesstämningarna efter mordet på Olof Palme, att liksom trycket att trots allt få veta vad som hände och varför, konsekvenserna måste bli vilka som helst, var så starkt att jag har svårt att tro att det skulle... Ja, det var många år jag tyckte att det här polisvåret var nonsens. Jag trodde inte en sekund på det. Alltså jag blir ju långsamt allt mer irriterad när indicier pekar i den riktningen, saker inte blir undersökta. Det är faktiskt väldigt irriterande att man inte gräver ordentligt. Och när man säger det är förmodligen en knäppskalle och så åker man till USA för att göra en psykologisk profil, så gör amerikanska polisen en psykologisk profil på knäppskalle. Jag förstår inte varför de inte vänder sig till mig, för jag skulle kunna göra en skönlitterärt högstående beskrivning av en knäppskalle baserad på erfarenheter från världslitteraturen, särskilt Dostojevskij. Det är ingen konst. Men sen blir det returinformation och så kommer de tillbaka och säger vi hittar inte den här knäppskallen. Ja, men det var ju grundpremissen som var alltför begränsad. Så därför blir det inte. Det ligger allt för många olösta problem inom ett bestämt fält. Och det är av mig misstrodda polisspåret för att jag ska vara riktigt nöjd med det här. Det kan jag ju hålla med om. Det att mordet är olöst tyder ju på att det är någonting som man har gjort fel. Någon kugge i det hela. Det är någon premiss som inte funkar. Jag läste den ökände Ebbe Carlsson och hans PKK-spår. Han har sagt en gång att man hittar Palmes mördare om man följer PKK-spåret till botten. Och alla trodde att han menade PKK. Han kan ha menat den som placerade ut det falska PKK-spåret i medvetenheten och lät så att säga sökandet gå efter detta, som kanske var någon efter polisspåret. En ytterst intrikat och komplicerad tanke, men varför inte? Som någon slags desinformation. Ja. Spaningsledningen arbetar ju nu efter teorin om en ensam gärningsman.
Man sa i våras att det är en man som antingen är Christer Pettersson eller liknar Christer Pettersson. Det var Ölvebros ord. Grundbulten i den teorin är Lisbeth Palmes vittnesmål och hennes utpekande av Pettersson. Det är den saken som har styrt utredningens inriktning. Men det finns en rad frågor att ställa kring Lisbeth Palmes agerande under utredningen. Jag har skrivit till henne två gånger inför det här programmet och bett om ett samtal, men hon har inte besvarat breven. Med all respekt för hennes stora förlust för 8 år sedan finns det ändå skäl att fråga sig om det är rimligt att utredningen styrts så hårt just på hennes uppgifter. Efter bioföreställningen gick makarna Palme upp för Sveavägen in mot City. Lisbeth Palme ville nu gå över gatan och titta i ett skyltfönster på andra sidan. De gick sedan vidare mot mordplatsen. Det finns bara två vittnen förutom Lisbeth Palme som på nära håll såg vad som hände här sekunderna före skotten. Och en av dem var vittnet Björkman som gick en 7-8 meter bakom makarna Palme. Han hade varit på firmafest och var berusad. Men han uppfattade situationen så, och det berättade han för polisen direkt efteråt och också för sin fru när han kom hem, att han framför sig hade ett sällskap på 3 personer som gick och pratade med varandra en viss sträcka. Sen la plötsligt mannen till vänster upp sin högra hand på axeln på personen i mitten och så ljöd 2 skott. Vittnet Björkman har än idag samma minnesbild, alltså att mördaren pratade med Olof Palme strax före skotten. Han avfärdades av Hans Holmér som ansåg att han hade varit alltför berusad för att vara trovärdig. Det andra vittnet var taxichauffören Anders Delsborn som hade stannat för rött ljus en 15 meter härifrån kort innan mordet skedde. Jag kom körande med taxibilen upp för Sveavägen mot Kungsgatan och fick rött lyse vid Tunnelgatan. Och jag tittar på vänster kant och observerar att det stod 3 människor. Om de sen pratade eller om de bara hamnade där av en ren slump, det vet jag inte. Men när jag fick grönt lys och började åka igen, då hörde jag första skottet. Och då tittade jag direkt till vänster igen och hörde och såg det andra skottet kom. Varvid offret föll ner på backen. Fick du för dig att Lisbeth Olof Palme då måste ha sett mördaren? Att han sköt dem? Det är jag övertygad om. Delsborn sa i det första polisförhöret på mordnatten att han såg de 3 personerna på trottoaren stå och samtala med varandra. Men i nästa förhör frågade man bara vad som hände från det att skotten föll. Ingenting om vad som hände dessförinnan. Sen hölls inga fler förhör med Anders Delsborn. 2 vittnen, de enda personer som på nära håll såg vad som hände här före mordet. Båda säger att det var en kontakt mellan Olof Palme och gärningsmannen sekunderna före skotten. Och båda har varit med om en rekonstruktion här på mordplatsen och visat polisen vad de såg. Den tredje personen som vet vad som hände är Lisbeth Palme. Hon säger att det inte förekom någon kontakt med mördaren. Har det gjorts en rekonstruktion med Lisbeth Palme? Nej. Varför inte? För vi fick ett mycket tidigt skede klart för oss att någon rekonstruktion med medverkan av Lisbeth Palme, det var inte att tänka på. Vem sa det? Som jag minns det var det den gamla spaningsledningen med Hans Holmér som redan 86 lämnade det här beskedet. Man hade frågat henne alltså? Ja, uppenbarligen. Hon hade sagt nej? Ja, så tolkar jag. Och det är ett besked som gällde för all framtid också? Ja. Hon skulle aldrig ställa upp på rekonstruktionen? Nej, det intrycket fick jag. Det ledde till att du frågade aldrig ens? Nej. Inga polisförhör med Lisbeth Palme har fått bandas. Orsaken hon har uppgett är att uppgifterna redan från början läckte ut från polisen till massmedia. Så det du har sagt till en ensam polis i utredningen, det har du kunnat sen läsa? Ja, omedelbart. Det började... Omedelbart? Ja, det började ju redan. Det började ju redan den polisman jag mötte på sjukhuset. Började ju genast säga vad jag hade sagt. Och i nästa, som jag träffade dagen därpå, det jag sa till de polismännen, det läckte ju ut omedelbart. De första dagarna efter mordet kunde Lisbeth Palme inte alls beskriva mördarens utseende. Men här, drygt 3 veckor efter mordet, beskrev hon ansiktet i detalj. Nyligen uttalade sig Lisbeth Palme i radio om att hon genast uppfattat gärningsmannen som drogmissbrukare.
Men i rikskriminalens förhör med henne i april 86 sa hon att mannen gjorde ett spänstigt vältränat intryck. Detta protokoll hade hon då gått igenom och rättat. Lisbeth Palme påstod också nyligen att mördaren stannade kvar här en stund efter mordet och att hon därför fick tid att observera honom. Men det går på tvärs mot vad nästan alla andra vittnen har sagt, nämligen att gärningsmannen direkt efter skotten sprang in på Tunnelgatan. Direkt eller omedelbart efter att andra skottet gått av avlägsnar sig mannen från platsen springande Tunnelgatan österut. Vi hör två skott som låter väldigt dämpade. Vi vänder oss genast om och jag ser då en man som springer från hörnan vid Dekorima. Larsson tittade mot platsen för smällarna och såg precis hur en person rasade ihop. Och en person som hon såg ryggen på sprang några meter ifrån på väg Tunnelgatan bort, österut. När Lisbeth Palme såg Christer Pettersson i en videokonfrontation i december 1988 var hon förvarnad om att den gripne var alkoholist, vilket också var hennes första kommentar. Vid det här tillfället tillät inte Lisbeth Palme att de närvarande två åklagarna förde anteckningar om vad hon yttrade under konfrontationens gång. Det här trots att hon sa sig ha förtroende för just de åklagarna, Jörgen Almblad och Solveig Riberdahl. Hon lät inte heller Christer Petterssons advokat vara närvarande. Men också andra rutinmässiga åtgärder har fått sättas åt sidan på krav från Lisbeth Palme. Den skada som hon fick på ryggen av kulan har aldrig dokumenterats. Hon vägrade låta läkare och rättsläkare titta på den skadan. Husrannsakan i bostaden i Gamla stan som normalt skulle ha gjorts omedelbart lät hon inte ske förrän efter 2 veckor. Olof Palmes privata anteckningsbok som han förvarade i sitt kassaskåp i Rosenbad har enligt åklagaren försvunnit. Är det korrekt att en dagbok som skulle ha funnits inte finns i utredningen? Jag har talat om en dagbok, ja, som inte har tillgång till, ja. Är det allvarligt? Ja, det är klart, det är inte bra. Det är det inte. Hur försvann den? Den lämnades ut i ett mycket kort dagarna efter själva mordet, har det sagts mig. Lämnades ut varifrån? Det var väl från hans tjänsterum. Till vem? Jag minns rätt. Jag vet inte vem som fick det. Men jag har talat om att det har funnits en dagbok eller anteckningsbok på tjänsterummet. Betyder det att de uppgifter som fanns i den dagboken är inte tillgängliga i Palmeutredningen? Ja, det är en slutsats vi måste dra. Är det en brist i utredningen, tycker du? Ja, det är det. Var befinner sig boken nu? Jag vet. Har ni hört det för med familjen? Så vitt jag vet har det skett, ja. Har du gjort det själv? Nej. Men om du tycker att det är en brist och det vore värdefullt att få den tillbaka? Mm. Då varför har jag inte hört den själv om det? Ja, vi har tagit upp den frågan flera gånger i och för sig. Med vem då? Inom utredningen naturligtvis. Och vad har ni kommit fram till? Det tänker jag inte svara. Har du gjort någon framställan till familjen? Det tänker jag inte svara. Har familjen vägrat lämna ut? Det tänker jag inte svara. Ja, om den här dagboken eller anteckningsboken har någon betydelse i mordutredningen, det vet vi inte. Men nog är det en märklig relation vi ser här mellan polis och åklagare å ena sidan och Lisbeth Palme och den andra, intressant. Ja, men han lägger ju märke till att åklagaren laborerar med väldigt lösa påståenden. Han tror att de inte ska få göra rekonstruktion. Det är nog så att eventuellt den första spaningsledningen kanske blev avvisade och därför har de inte frågat igen. Överhuvudtaget är ju så väldigt att kanske har den här dagboken utlämnats till vem än någon. Det är förfärligt ostringent. Vad kan det bero på? Å andra sidan så blir man också upprörd över det läckage som förekommer, som Lisbeth Palme talar om. Inte underligt att hon blir förbannad när polisen läcker som ett såll till massmedia i det läge som då fanns.
Om man lägger då beslag på hans privata dagbok, det är kanske förståeligt, men det är mycket beklagligt att de inte, för det kan ju vara en nyckel trots allt. Yrsa Stenius, det här komplicerade relationen som vi ändå ser mellan åklagare och Lisbeth Palme, kan den ha skadat utredningen, tror du? Ja, tyvärr tror jag att den har gjort det. Jag kan ha förståelse för Lisbeth Palme just som P.O. Enquist påpekar med läckage och då framförallt i början. Självklart kan man förstå. Men det är klart att den attityd som hon sen nog murar in sig i, som man ibland fick en känsla av att hon på något sätt var förbannad på polisen eller så oerhört förbehållsam. Jag tycker det finns några saker som har varit helt fatala. Alltså det gällde, det är framförallt det här att då hennes vittnesmål inte har kunnat dokumenteras. Det är polisens fel eftersom den har läckt, men det borde ändå på något sätt ha kunnat klaras av och i något skede. Dessutom hela det här att man gick med på att inte göra anteckningar i samband med konfrontationen med Christer Pettersson. Alltså alla de här formella felen och allt trassel kring Lisbeth Palmes vittnesmål och under hela den här utredningen har ju liksom tillfört onödiga bekymmer, därför att mycket av det som hon har haft att tillföra då formellt har blivit ogiltigt. Men kan du förstå varför hon i konfrontationen med Christer Pettersson först väljer ut två åklagare som hon har förtroende för, sen låter hon dem inte dokumentera konfrontationen? Nej, jag måste säga att hon har säkert någon förklaring, men jag vet kan inte du se någon förklaring? Du har ändå själv fäst stort värde vid hennes utpekande. Jag har gjort det därför att jag vet så att säga av, jag kan inte säga att jag känner Lisbeth Palme personligen, i varje fall träffar bara några få gånger, men det som alltid så att säga var väldigt påfallande både med Olof och Lisbeth Palme var att de var otroliga på att lägga märke till ansikten, komma ihåg ansikten och efter många år. Det var på något sätt en del av deras sätt att vara. Och jag tror att hennes iakttagelseförmåga var oerhört skärpt. Det är en sak att hennes utpekande tror du på. Men just det här att hon inte lät sig dokumenteras ens i närvaro av åklagare som hon litade på. Hur? För det skadade ju sen utredningen väldigt kraftigt. Det är klart, den här konfrontationen underkändes ju av hovrätten. Precis. Men jag kan inte komma på någon förklaring, hörni. Men ett annat vittne som hade uppträtt på det här viset, alltså krävt undantag från rutiner, inte ställt upp olika åtgärder, inte låtit sig bandas. Ett annat vittne som hade uppträtt så skulle man ju betraktat med viss skepsis. Men när det gäller Lisbeth Palme har man låtit hela utredningen styras av hennes. Ja, men det är utredningens fel. Alltså, ja, det är en särbehandling av detta vittne som är lätt uppseendeväckande. Det är faktiskt åklagarens plikt att säga: vi måste dokumentera detta, vi måste få en rekonstruktion. De faller till föga på ett mycket obegripligt sätt. Det är egentligen inte Lisbeth Palmes fel, utan det är faktiskt en obegripligt svar på åklagaren. Att Lisbeth Palme har de känslor hon har är ju ganska lätt att förstå, att hon också i kraft av den framställer krav, men att de går med på det. Ja, det är obegripligt. Kan ni se att det är i detta någonstans bakom dessa konstigheter som ändå omger Lisbeth Palmes agerande, att det finns en knut där någonstans? Någonting som kan ha eller inte har med mordet att göra, men som kan hindra utredningen. Någonting som inte kan komma fram, någonting som inte får komma fram. Mitt svar är mycket enkelt. Svaret är nej. Jag tror inte hon vet någonting som inte vi vet, utredningen vet. Men hon vill förmodligen tränga bort hela den här eländiga affären så fort som möjligt och har ett slags inre raseri över det som yttrar sig på det här sättet. Och vi ser nu på det här som hände vid mordplatsen, där alltså två vittnen som var nära säger att det var en kontakt mellan paret Palme och mördaren, och hon säger att det inte var det. Antag att hon har fel, då får vi en helt annan bild av mordet. Det finns ett vittne till. Det finns ett vittne till som nästan lägger sig mitt emellan det här. Det var han som satt i bilen och har den mest utförliga beskrivningen. Han satt och väntade på sin flickvän som hade tagit ut pengar i automaten vid posten, säger vi. Och han beskriver ju hur det här går till. Och han talar också om en kontakt, men inte att de pratar med varandra. Och konstellationen är den att Lisbeth går aningen före.
Så hon har inte koll på Olof i det ögonblick det här händer. Och den här mördaren går fram och lägger handen på Olof Palmes axel och trycker pistolen i ryggen på honom. Så båda kan ha så rätt, så att säga. De finns där alla tre i bredd. Det intressanta med den iakttagelsen är ju också att även där är det höger hand som läggs på axeln, det vill säga en vänsterhands mördare. Men det verkar ha fallit bort ur utredningen. Nu ska det tillsättas en ny kommission för att granska den här mordutredningen. Och enligt vad jag just har inhämtat från justitiedepartementet så ska den offentliggöras, både direktiven och sammansättningen, före midsommar. Det är en absolut målsättning, säger man på justitiedepartementet. Om ni skulle komma och sitta med, vilket ju inte är fallet, vad jag förstår, i den här kommissionen, vilka arbetsvillkor skulle ni kräva för att det skulle vara meningsfullt? Vad säger du, Richard Stinnes? Ja, alltså allt material måste vara tillgängligt då. Alltså precis allting. In i polisen, in i Säpo, precis allt man frågar efter. För annars är det ju meningslöst. Annars hamnar vi i precis samma återvändsgränder igen. Som förut, frågor som aldrig får något svar, misstankar som varken kan avföras eller bekräftas. Alltså, och jag vet inte om sånt är möjligt. Alltså, för att då ska man ju in i förmodligen i då Säpos allra hemligaste. Och, ja, jag kan, men jag tycker att det är ett sånt krav som måste ställas, och så får man lösa det praktiskt på något vis, kanske att kommissionen utser en egen delegerad eller så som får det här, så att det liksom inte ser på oss kanske hemligaste arkiv liksom är ute bland 30 personer, det ska det kanske inte vara, men alltså allt material måste man ju ha. P.O. Enquist, hur skulle en kommission se ut som du skulle ha fullt förtroende för? Ja, det är inte bara allt material, för det är ju självklart. Men problemet är ju att när man har allt material så är det faktiskt ibland nödvändigt att dubbelkontrollera vissa saker där. Det är ju så många gånger som man ser att utredningen har sagt att den och den har alibi. Och så om man granskar, som har skett av till exempel många journalister och ni har gjort, så visar sig att det inte är sant. Eller uppgifter i utredningen är ytliga, dåliga, slarvigt genomförda. Vilket skulle betyda att kommissionen skulle ha egen undersökningsgranskningsresurs. Och då är vi inne på ett fullständigt gigantiskt arbete, men det tror jag är en förutsättning för att kunna säga någonting vettigt. Tack ska ni ha.